har köpt alla mina grönsaker för fiskpaket. Jag har köpt min citron, mina örter. Så nu är det bara att gå tillbaka till vårt ställe och laga färsk fisk Marocco style. Hej och välkomna till hamnen i Rabat. Idag ska jag laga fiskpaket med charmoula och potatis. Charmoula finns i hela Marocko, Tunisien, Algeriet. Men det är framförallt här i Marocko som man använder charmoula. Det är en härlig blandning av persilja, koriander, kummin, lite chili. Och som nästan allt marockansk mat, smakrik men inte särskilt stark. Och nu har vi fått den här tajinen riktigt het och varm. Och det är där vi ska laga våra fiskpaket i. Tänkte jag faktiskt börja med potatisen. Så bara skiva ner den, inte särskilt tunt. Potatisen kommer ändå mjukas upp med lite aubergine. Och lite lök och lite vitlök. Sen på slutet lägger vi lite gurka och färska örter. Då lägger vi lite lök. Så än så länge inga konstigheter, bara lök, potatis. Spara ena löken för den ska vi använda i kryddpaketet. Lite aubergine. Och det tar, alltså potatisen kommer ta cirka 15 minuter. Och fiskpaketet kommer ta cirka 15-20 minuter.